على ما يفعل كيده في تضليل يعني ضد الحلال. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى أرسل على هؤلاء طيب جند من جنود الله، طيوب أبابيل جماعات ترمي هؤلاء بحجارة. الحجر هذا من سجيل، يعني حجر من طين، لكن هذا الطين محترق. ترمي واحد منهم بحجر واحد، هذا الحجر نسأل الله عليه والسلام إذا دخل من رأسه يخرج من دبره، نسأل الله عليه والسلام. وهلكوا عن بكر أبيهم لم يبق منهم واحد، لأنهم أرادوا صد الناس عن عبادة الله، عن توحيد الله، عن الصلاة، عن العبادة. نعم. ودهم يدرس لون تطال ستوبرز هيدرس تستوبرز. Och Allah subhanahu wa ta'ala skickade fåglar som kallas för Ababil, och de här fåglarna hade stenar som kallas för stenar från Sajin. Det är stenar av lera, fast brinnande. Och när den här stenen slängs, faller ner från, på de här människorna, så när den stenen hamnar på huvudet så går den igenom hela kroppen och den kommer ut från baken alltså. Fa asbahu wa hum amwat min sa'ab as-salam bi hadha al-'adab tarahum ka'annahum zarah mata wa asbah jaf thumma ba'da hadha akalathu ad-dawab fa asbah muntashir fi kulli makan fa asbahat juthath ha'ula muntashira 'ibra لمن لا يعتبر يعتبر بماذا؟ بأن دين الله سبحانه وتعالى وهذه البيوت يحميها الله سبحانه وتعالى. نعم. أوكي. الله دوب إنجن إذر لير دي دتا وفي إثر أن دم دوب سو الله بسكريب أن دم بل سمع نر إن فكس ريسنا وسن كما يورو إثر أوبا دن هار فكستن och de smulor som är kvar av den här växten vissnade, torkade ut. Så blev även deras kroppar, även som blev kvar efter den här anfallen från de här fåglarna. Och vi hade bada'a nas yattajihun ila hadha al-bayt yu'azzimun bayt Allah subhanahu wa ta'ala al-haram wa hadha al-waqt walid fihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Och alltså själva Allahs husmacka då blev ännu mer heligt och ännu mer folk började besöka stället, och det här gjorde att man insåg hur liksom heligt och det här speciellt det här stället var. Och på det här året så följdes även Allahs sändebud som Allah. Och här är ni'am Allah subhanahu wa ta'ala أن الله سبحانه وتعالى حمى هذا البيت، فكان الأصل أن يقابل أهل مكة هذه النعمة من أن الله سبحانه وتعالى هو الذي تولى حماية هذا البيت. Ibn al-Aziz Rodgers, så ska jag sammanfatta. Nästa kapitel är Al-Fil, elefanten. Allah azza wa jalla ville uppmärksamma människorna om att en profet kom, att profet Muhammed sallallahu alaihi wasallam skulle komma. Så Allah azza wa jalla gav tecken på att han skulle komma. Al-Ka'ba, detta väldiga hus, är ett väldigt hus, och Allah azza wa jalla vill bevara detta hus. Allah vill inte att det ska förstöras. Och det är rådet av profeten sallallahu alaihi wasallam föddes. Och folket var tryggt. Och folket brukade förväntiga Ka'ba. Folket brukade upphöja Ka'ba. Och de brukade resa från olika länder för att besöka Ka'ba. Och ledarna, bland länderna som brukade besöka Ka'ba höll Yemen. Och makthavaren i Yemen blev avundsjuk. Och ville inte att människorna skulle resa till Ka'ba för att dyrka Allah. Utan han ville att de skulle göra det igen. Så han byggde sin egen Ka'ba där. Och han skickade en armé.
med elefanter för att förstöra denna Kaaba. Och när de här elefanterna kom nära Kaaba så vägrade de röra på sig. De vägrade gå framåt. De gick åt alla riktningar men gick inte framåt. De vägrade gå mot Kaaba. Och tänk er detta nu. De här djuren fruktar Allah så mycket. De vägrar att förstöra Kaaba, för Kaaba är Allahs hus. Så dessa här djuren vägrar förstöra Allahs hus. Och att förstöra Allahs hus kan man göra på två olika sätt. Antingen rent fysiskt, att man krossar sönder byggnader. Eller att man gör det rent i betydelse. På så sätt att man inför kyrk i moskén. Att man inför middag i moskén. Att man inför dåliga saker i moskén. Att man börjar affärer i moskén. Och att man till exempel slösar tiden och bara äter och dricker. Och man gör inte det längre till en dyrkesplats. Då har man även förstört moskén. Och då är man värre än de här djuren. Så ära dig själv och var bättre än de här djuren. Och se till att inte förstöra Allahs moské. Så vad brukar de göra? I moskéerna brukar man nämnas. Folk brukar lära sig saker. Och då börjar människor att höja sina röster. Prata direkt i moskéerna. Lyssna på musik i mobilerna till exempel. Och gör andra dåliga gärningar i moskén. Då har man varit värre än de här djuren. För de här djuren vägrar att förstöra moskéerna. Men de människorna som gör detta har alltså gjort det och förstört moskéerna. Så den här vän vill alltså förstöra Kaaba. Men Allah så säger det, vill inte att Kaaba skulle förstöras. Så Allah skickade sina män med fåglar. Så Allah skickade sina soldater och de här fåglarna. Och de här fåglarna bor på stenar som är egentligen förstenad lera. Så det är lera som har bränts och stenat. Och denna lera är så hård att när den träffar huvudet så går den inom analöppningen. Så det går igenom hela kroppen. Och förstör människan helt. Och det fanns inte en av de här människorna som klarade sig. Alla förstördes. Hela armén krossades sönder. Och Allah som är sönder att de här människorna blev förstörda. Och till sist uttorka. Och då kom andra djur och insekter åt från de här människorna. Och de här människorna spreds överallt. Helt förnedrat. Och Allah som är sönder att de här människorna var ett tecken för andra människorna. Så när det här hände så insåg andra människor att Kaaba är väldigt. Och att Kaaba är, har det statuset Kaaba har. Och då började människorna vända sig ännu mer till Kaaba. Och då föddes profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Så det hör alltså till Allahs gåva till Quraysh och till araberna att han lät det här huset bevaras. سورة لإله قريش. هذه السورة لها علاقة بالسورة التي قبلها، وهو أن الله سبحانه وتعالى امتن على هؤلاء، أي الذين كانوا بمكة قريش، امتن الله سبحانه وتعالى عليهم بماذا؟ لأن الناس عظموا هذا البيت عندما رأوا إهلاك الله سبحانه وتعالى لأصحاب الفيل، وأصبح لهم شأن عند العرب وعند الأمم، وأصبحوا في أمن ورخاء. أمن ورخاء حتى إذا خرجوا من مكة، هم في مكة في نعم، وإذا خرجوا للتجارة سواء كانت التجارة هذه إلى اليمن أو إلى الشام لا يتعرض لقوارب قريش أحد من الناس. نعم. نفس الكابيتال لدى قريش وكان هذا الهند سنهند الفانتنا سوى ساتي ديالة سوى في مكة انبالي هيك ستاتس. Och det gjorde att Quraysh också fick ett gott rykte och en ledande roll bland araberna. Och detta ledde också till en ekonomisk trygghet och säkerhet också för stället. Där ingen liksom längre tänkte attackera stället eller göra någonting runt åt stället. Därför Quraysh, även när de till exempel förbröder gjorde ordning karavaner
karavanen för att åka till exempel till andra ställen. Ibland kunde liksom plundra den här karavanen, men just Quraysh var det ingen som kom i nära för dem. يعني أن الله سبحانه وتعالى امتن عليه بالأمن. الأمن في مكة وأمن إذا خرجوا من مكة للتجارة. وأطعمهم الله سبحانه وتعالى من جوع، لأن مكة ليس فيها ماء ولا شجر. فكانت تأتيهم الخيرات من كل مكان. زمزم لا تنقطع عن مكة. اللحم لا ينقطع عن مكة، تأتيهم الخيرات من كل مكان. فكان الأصل أن يقابلوا هذه النعمة لمن؟ بشكر الله سبحانه وتعالى بعبادة الله، فهم انقسموا إلى قسمين. قسم آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم، وقسم كفر، ومن قبل هذا أدخلوا الشرك وأدخلوا الأصنام إلى Så istället när man har fått den här tryggheten och den här ekonomiska vinningen efter detta, där Zamzam vatten liksom tog aldrig slut från Mecca, det fanns alltid kött, liksom det var liksom välfärd i själva staden. Istället för att vara tacksam för den här stora gåvan, så gjorde de istället kyrk och associerade Allahs sida, och det fanns statyer runt omkring Mecca och inuti staden. Förra viset med Farida an'am Allah alayk kama qala an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam man asbaha amina fi sirri mu'afa fi balad indahu qut yawmin fa ka'annama hizat lahu ad-dunya. يعني هذا يعتبر عندنا ملك آمن ومعافى في بدنه ولديه قوت يوم، كما قال الله سبحانه وتعالى لبني إسرائيل وجعلكم ملوكا. كيف؟ هل كل واحد من بني إسرائيل هو ملك؟ نعم. كيف؟ كل واحد من بني إسرائيل له دار وله زوجة وله خادم، فهذا ملك. فنحن والله اليوم في نعم لا تعد ولا تحصى، ملوك والله نحن ولله الحمد. فالأصل أننا نقابل هذه النعمة بالشكر لا بالكفر، وإلا يحل بنا ما حل لهؤلاء. نسأل الله عليه وسلم. نعم. أوكي. دلتا ليتل تي där professorerna säger i en hadis, om man är trygg i sitt hem och krig i kroppen och har tillräckligt mat för dagen, då har man fått det man ska få av livet. Då är man som en kund, alltså egentligen. Och därför Allah säger i Koranen, till exempel Ben Israel, att ja, vi har gjort er till kungar. Det står bokstavligen kungar, nej, utan de hade liksom väldigt lyxigt. De hade ett hem, de hade en tjänare som jobbade hos dem, de hade en fruar till exempel, trygghet, pengar. Så det är liksom, det är ju själva meningen med detta. Och när man har av detta, och idag, vi ska vara otroligt tacksamma för Allahs vågor, för det vi har idag egentligen liksom bland det bästa som man kan ha, och bättre än så kan det inte bli. نعم والله رأى نعم. ثم بعد هذا نأتي إلى ما يفتح الله سبحانه وتعالى في تفسير سورة المعروف، وهي أن الله سبحانه وتعالى قال أرأيت الذي يكذب بالدين. يكذب بالدين قد تقدم معنا مالك يوم الدين، أي يوم الجزاء والحساب. فهذا ذمه الله سبحانه وتعالى. لماذا؟ لأنه يكذب بيوم الجزاء والحساب. نعم. وبكم تيل كفيتر المعون وكفشت الراشن لها الله سير سير دنسون فنيكا جوم الدعوة يكذب بيوم الجزاء والحساب. قلت أن بشون سون فنيكا كفتن سن دعوة دار فولك بلونا سوستافاس. ثم مع هذا التكذيب
هو يدفع ويسجد اليتيم، وقلنا أن اليتيم من مات أبوه لم يبلغ، يعني لا يحسن اليتيم لا بالقول ولا بالفعل، بل يسيء إلى اليتيم بالقول وبالفعل، يدفع عقوبة. نعم. Och utöver den här dåliga egenskapen där man förnekar utståndsdagen, så behandlar man illa en faderlös. Och vi sa att en faderlös är en person som inte har blivit liksom myndig eller nått puberteten. ثم مع هذا ايضا هو يمنع الناس من الانفاق على الفقراء والمساكين، هو لا ينفق اصلا ولا يكتفي بهذا، بل يمنع الناس من الانفاق، يقول لا تنفق في سبيل الله، لا تنفق على الفقراء والمساكين. نعم. Utöver detta också ytterligare dålig egenskap är att han inte tillåter att andra betalar för Allahs skull, att andra gör välgörenhet. Han är liksom själv inte gör det, men även hindrar att andra gör det. ثم حذر الله سبحانه وتعالى من يصلي لكن لا يأتي بالصلاة تام شروط أركان واجبات، يعني يصلي ويؤخر الصلاة عن وقتها مثلا. نعم. Allah subhanahu wa ta'ala varnar för de som utför bönen fast med brister. Man utför bönen där man är inte medveten om bönens spelare, bönens grund, liksom villkor för att det ska accepteras. Man ber för sent, inte i tid. الذين هم عن صلاتهم ساهون يعني لا يأتون بالصلاة كما أمر الله سبحانه وتعالى بهم. Och ordet den här versen betyder att de som inte gör sin bön som Allah vill. فَمَّهُمْ فِي عِبَادَاتِهِمْ لَا يُخْلِصُونَ لِلَّهِ أَرَادُوا بِالْعِبَادَةِ مُرَآةَ النَّاسِ أَرَادُوا بِالْعِبَادَةِ مَدْحَ الْخَلْقِ. نعم. Och att de ber inte för att göra Allah nöjd, utan de ber endast för att visa och hyckla framför andra och liksom ha en vinning i det här livet och inte för Allah. نعم. ثم هم مع هذا أيضا الصلاة والسلام يمنعون الأشياء التي جرت العادة بإعطائها. مثال الآن، يعني أنا أحتاج أحيانا إلى قلم، فأقول لهذا الآن دقيقة واحدة أكتب بهذا القلم وأعطيه إياه، يقول لا. يمنعون الماعون. أحيانا تحتاج بعض الإنسان كاسة تضع فيها ماء أو إناء تضع فيه الطعام، وهذا مما جرت العادة فيه بإعطاء، لأنه لا يضر شيء الآن، لا يضر هذا شيء إعطاء القلم أو الكاسة أو الإناء أو ما إلى ذلك. الإعطاء وسميها الفقهاء الآن العالي تنقسم إلى قسمين، قسم من المستحبات وقسم من الواجبات. نعم. En ytterligare dålig egenskap är att till exempel det finns vissa saker som sedvaningen där folk är vana vid att kunna låna ut till varandra. Till exempel chefen nämnde att om jag skulle behöva skriva någon text eller någonting snabbt och behöver låna en penna av en bruder, då säger bror kan jag få låna den här pennan, och då säger den här bror nej, jag får inte låna den. Trots att om jag skulle få låna den och skriva kanske några bokstäver och sälja tillbaka den, det här gör inte någon skada, eller det kostar ingenting liksom. Men trots detta, så det är liksom, det är sådana här vanliga, enkla saker, även om man är emot att hjälpa till med och bidra med. Man behöver kanske ett glas, man behöver kanske en tallrik eller någonting. Så, men man vill inte alls bidra eller hjälpa till med något alls.